äta godis. Det kan Jameson. Köttbullar tycker jag mycket om. Det är godis för honom. Köttbullar godis. Mm. Ja, det är riktiga köttbullar. Bra. Mm. Vad gott tycker jag. Sådana vill jag ha. Lik. Ska jag sitta ner? Sitt fint. Sitt. Ja, okej då. Sitt. Ja, jag ser. Bra. Bra. Ja, så duktig. Så duktig är du. Jätteduktig. Jätteduktig, ja. Nej. Ja. Ja. Det var gott, tycker jag. Så jag har mammas muskler, tror jag, fick upp där. Så mammas handstyrk och så mamma hett. Det är mig. Ja. Och mammas hår. Ja. Så där är mitt i mitten där, ja. Det var om köttbullar-filmen. Sitt!